Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag bara prata lite random bara. Och sånt tänkte jag, lite trött. Vaknade typ så här en kvart åt den morse. Kunde inte sova, det är svårt att sova. Lite trött. Chillat nu, och spelat in lite videos på kanalen som vanligt. Kollade lite TV nu ett tag. Dagens väder är väldigt molnigt och blåsigt. Så att vi får se vad som händer, vad det sker sen faktiskt. Jag vill bara ta upp en liten sak nu. Om du ser det här Alexander Åberg på YouTube, så sluta nämna mig i dina videos. Jag tycker inte att det är kul. Okej? Okay? Sluta av med det. Lägg ner. För det är ändå slut med oss. Då tycker jag att du ska inte hålla på och fortsätta och hålla på med mig hela tiden. Att kasta ut videos på mig hela tiden. Att jag har varit tillsammans med bla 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 hela tiden. Fast du sitter och säger hela tiden i flera videos på din kanal att det här var sista videos. Ändå ska du fortsätta kommentera mig i dina videos. Vad är det svåraste, snälla? Jag tror inte dina följare vill höra att du pratar med mig hela tiden på din kanal. Jag tror inte att de är intresserade att höra det faktiskt inte på din kanal. Så sluta, lägg av allt på och kommentera mig på dina videos hela tiden. Du har gjort nu några dagar i rad sett på några videos. Så sluta med det, Alexander Åberg. Innan för konsekvenser. Tack. Lägg av med det. Skärpning på dig. Du har inte med mig att göra heller, så är det bara. Som jag inte har med det. Jag har inte nämnt dig i dina videos ens. Sen jag la ut den här videon. Så kan du sluta nämna mig i dina videos, så är det bara snäll. Jag ber dig. Tack. Jag är för tvungen att säga till för honom för att han måste kunna förstå att han ska inte nämna mig i honoms video hela tiden. Så är det bara. Tycker det är så jävla barnsligt ord av honom. Han sitter och säger att en gång till folk att ja, det här är den sista videon jag ska prata med om Johan. Ännu så fortsätter han hålla på att prata med mina videos. Vad är det du inte förstår, Alexander Åberg? Va? Vad är det problemet? Sluta och håll på att prata med dina videos på din YouTube-kanal. Jag accepterar inte sånt, det gör jag inte. Så låt mig vara i fred, mannen. Ja, förlåt, jag var tvungen att säga till honom på skarpen. För nu, jag tycker att det är barnsligt gjort av honom, tycker jag. Att han ska prata med sina videos hela tiden. Så sluta prata med dina videos, det är så jävla barnsligt gjort av dig. Tack, nu säger jag tack igen tredje gången, men jag blir så irriterad bara. Faktiskt, att folk inte kan förstå ett nej är ett nej och sånt. Att man inte kan förstå dem, att man inte ens förstår vad man säger till dem heller. Det är så jävla konstigt gjort av människorna. Så ja, jag ber dig en gång till, sluta prata med mig om dina videos, så är det inne för konsekvenser. För jag vill inte höra du nämna mig dina videos på din kanal. Jag kommer gå in på din kanal lite då och lyssna igen vad du pratar om din kanal. Jag bryr mig inte vad du håller på med ändå. Kör du ditt race som jag gör, kör du ditt race och jag kör mitt race. Så, fine. Det räcker det. Ja, det var inte meningen jag skulle ha gjort sådana här arbetet, men jag var tvungen att säga till honom och nämna honom i kommentarerna här på YouTube, min video. För han har gjort massor av vis om mig, där han pratar om mig hela tiden, bla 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 bla. Att jag inte, att han pratar mycket om vårt förhållande. Kan du bara släppa det? Släpp det. Vad är det inte, kan du släppa det? Så. Förlåt, jag ber om ursäkt för ni som inte vet. Ja, ni behöver inte veta, jag kan inte bry mig. Det är en lång historia, men ja. Men jag hoppas att ni har haft en fantastiskt trevlig dag. Njut av varenda minut som finns. Så hörs vi och syns vi i nästa video allihopa. Men ha det bäst. Hej då.